Okay guys, that was like a lap around my crib, to be honest. Isn't it beautiful? It's amazing. I really enjoy it. Häftig grej! Första gången I mitt liv jag ska äta sushi! Eller inte sushi, sushi! Sushi! Yeah! Vänta! Okej, nu har jag vänt upp. Alltså det här, det ser jävligt gött ut. Ja, de är skitbra här faktiskt. Allt är jävligt snälla också. Är det så? Ja, jag fick ju övrigrabatt nu. Alltså, vad betalar du då? 200 spänn för alltihopa. Åh jävlar. Oh my mama! Nu? Damn! Vad säger du? Tycker du det är riktigt bra alltså? Fucking vågat här. Boom! First time! Sushi! First time fish! Ja faktiskt. Där du Rigmor! Fisk. Nästa gång får du äta sushi. Vågat. Bra. Bra jobbat bro. Tack. Mycket bra. Ska avsluta dagen med 15 minuter maxad solning, maxa rören, maxa UV-strålarna och bara 15 minuters meditation. Det är helt fantastiskt. Jag rekommenderar. Nu ska vi hitta hem igen. What's up? Hej, hej, god evening. Hej, hej. Trevliga folk.